Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra någonting som ni har bett mig om ända sedan jag gjorde min första testar H&M Beauty. Idag ska vi testa Lindex Beauty och det blir askul. Jag har köpt en himla massa grejer och jag hade tur att springa på det här när Lindex hade 20% på all sitt smink. Så det var ju härligt. Jag ska försöka, jag har sparat kvittot här. Jag ska försöka berätta för er vad allting kostade då och jag kommer att berätta vad de kostar utan rabatten då. Först och främst så är det en foundation och det här är en medium täckande eller halvtäckande foundation ifrån Lindex och jag har den i Warm Ivory och den kostade 99 kronor. Sedan så är det deras concealer och det här är en concealer i en sån här stavform tänkte jag säga. Ja, jag vet ingenting om den här, det stod ingenting om den men jag tog den i färgen 1, alltså den ljusaste och den kostade 79,50. Efter det så har jag ett puder och de hade lite olika varianter men jag tyckte att det här såg mest lovande ut. Det här är deras compact powder och det tog jag för en soft touch och det kostade också 99. Sedan tog jag en definition trio som jag tänkte att jag skulle använda contour, bronzer och highlighter då. Och den här kostade, den här är jag mest taggad på tror jag av allting. Jag vet inte vad den här definition, 99 kronor kostar den här. Och den är i färgen soft nude. Sedan är det, nu ska vi se, en blusher rouge i färgen peach och den kostade 79,50. Jag köpte ett lipgloss. De hade massa lipstifts, vad ska man säga, varianter, men de hade inte så många färger inne, alltså några var slut och många förpackningar var brutna och så. Så jag slutade med att jag tog ett lipgloss med lite färg och den här är då, det här är ett cushion lipgloss i färgen nude blush och den här kostade, ja du, oklart, cushion kan det här vara kanske, 79,50. Sedan tog jag en liten ögonskuggspalett och det här är gröna toner som ser asfina ut. Jag kommer visa dem mer sen. Det fanns massa olika varianter på skuggor också. Det fanns i lös, det fanns i glitter, det fanns allt möjligt. Men det var den här som tog min fokus och den här kostade 99 också. Ni ser ett tema. Sist men absolut inte minst så köpte jag en eyebrow gel och en eyebrow, sån här slim penna. Och pennan är i färgen deep brown. Och den kostade bara 79,50 och det gjorde också ögonbrynsgelen. Så grejerna kostade egentligen mellan 59,50 och 99. Och jag tror inte att det fanns någonting som var dyrare än det. Så, nu har jag sagt priserna så glömmer jag inte bort det sen. Nu tänker jag att vi hoppar in och jag har redan primat mina ögonlock med P. Louise Base ifrån P. Louise Eyeshadow Base. Som jag alltid använder, jag ska fixa till den bara. Och sedan kommer jag att gå in med den här eyeshadow kvartetten. Men jag tror att vi börjar med att zooma in er. Så här ser den alltså ut, jag kommer ta ut den här lilla applikatorn. Jag förstår inte ens varför man skickar med sådana här nu för tiden. Det båda inte gott tycker jag med kvaliteten. Men så här ser den i alla fall ut, jag är mycket taggad. Och den här tror inte jag sa att jag sa namnet på, det här är Autumn Green. Det fanns också en massa penslar på Lindex men jag valde att inte köpa något. För att jag har så extremt mycket penslar och jag har gjort mycket penselvideo på kanalen hittills. Eller nu på senaste. Så jag kommer börja med den här mörka gröna här. Och de har inga egna individuella namn utan det är mörkgrön, ljusgrönt, mörkskimmer och ljusskimmer som jag kommer referera dem till. Okej, så jag börjar med den här mörkt gröna och jag kommer ta en Hiccup Short Shading 120 och packa på den gröna i ytterkant av ögat för att skapa lite dimension. Jag kommer inte göra något jätteavancerat idag men jag kommer att använda alla fyra skuggorna. Det här är en av de finaste mörka gröna som jag någonsin har sett i hela mitt liv. Jag är lite tjock alltså, eller ganska mycket tjock. Fruktansvärt fin grön, applicerade jättefint, pigmenterad, inte ett dugg fläckig. Mycket lovande. Vad är det här då? Ja, det var lite luddigt, jag trodde det. Så verkligen, verkligen bra. Nu kommer jag gå in med en mindre blending brush. Det här är en Morphe M562 och blända kanten då. Och nu kommer jag ta den här ljusare gröna och blända kanten för att få lite definition. Och jag kommer inte göra någonting superspeciellt utan jag kommer göra ett ganska klassiskt smoky någonting. Och ja, det blir väldigt fint tror jag. Men jag tror jag tar den här ljusare gröna i alla fall och bländar kanten. Väldigt, väldigt lovande som sagt. Shit vad jag är taggad. Okej, även den ljusare gröna, fenomenalt jävla fin. Jag måste också ge lite propp till de här förpackningarna. De är fruktansvärt, alltså det ser ut som att det kan vara billig plast typ. Men alltså det är alltså väldigt hög kvalitet på plasten. Om man nu får ge det stå. Det slår upp ganska mycket i pärnen. Inget konstigt men
Man får bara blåsa bort det lite emellanåt. Blås inte på grejer, bakterier och så. Men superfina verkligen på alla sätt och vis. Jag är verkligen imponerad. Jag tycker att den är so far. So far, so good. Jag tar nu en Sigma E54. Och sedan kommer jag att ta först det gröna skimret och sedan det ljusare liksom inåt, följa den här kurvan då. För att kompleta den här looken så att säga. Så vi får se hur de är, jag hoppas. De känns inte riktigt lika bra som de matta, men vi får se hur de ser ut på ansiktet, eller på ögat rättare sagt. Okej, okay. jag tar tillbaka allting som jag har sagt. Det gröna skimret var svinfint och det ljusa skimret var också asfint. Det enda som jag skulle kunna tänka mig är att jag önskar att det ljusaste var lite mindre isig och lite mer varm, typ en champagne istället. För att jag tycker att det passar bättre ihop med de här gröna tonerna. Det blir ett litet konstigt avbryt tycker jag, men väldigt, väldigt, väldigt fint. Jag är mycket, mycket imponerad på den här delen. Jag kommer blända kanterna bara lite till, sätta på ett par fransar, svepa upp under ögonen och sen fortsätta lite ansiktet. Vet ni vad? Vi skulle kunna göra brynen på en gång förresten. När vi liksom ändå är up close. Alltså jag har köpt de här butik. Nu ska vi här. Och det betyder att allting är tejpat 1000 gånger. Och det är ju bra. Så att inget bryts. Men för mig som inte har något tålamod, så är det inte bra. Jag ska komma in i de här produkterna, brynprodukterna. Sen ska vi testa dem mer. Okej, det tog sin lilla tid. Så här ser alltså pennan ut. Det är en liten micro pencil och det är en liten spoolie. Så jag kommer, nu ska vi se här om jag ska ställa de här små. Jag kommer att borsta lite. Det var den alldeles utmärkt till, inget konstigt. Sedan kommer jag fylla i lite grann med den här lilla tippen. Jag gillar ju inte speciellt ifyllda bryn som ni har sett nu för tiden. Men jag har några hål i mina bryn som jag gärna fyller i. Och då gillar jag faktiskt att använda en penna. Jag vill inte att de ska vara för pigmenterade. Och jag vill inte att de ska vara för vaxiga heller. Den här känns ju väldigt bra. Det är framförallt uppe i vingen som jag tycker att jag saknar lite volym. Jag brukar också sen när jag har lagt i gelén eventuellt gå tillbaka lite till. Men det är framförallt de här delarna på mina bryn. Som jag tycker behöver lite. Den är väldigt mjuk faktiskt måste jag säga. Som sagt, jag vill inte att de ska vara för vaxiga, men jag vill också med det sagt att de ska vara lite vaxiga. Så att det är lite lättare att det inte blir så sträckigt. Men det där blir nog bra. Det var en väldigt, väldigt bra färg till mig. Jag har ju slutat färga dem svarta också typ. Jag färgar dem först ganska mörka med en färg som släpper ganska enkelt. Men jag har släppt det svarta lite där, hårdare brynen. Men den här funkade ju verkligen kanonbra. 100% would use again. Alltså återigen, jag förstår att det är skillnad om man vill göra mer i brynen. Då får man ju ta ställning till det. Men den känns väldigt bra. Den är inte supervaxig men inte heller krämig som en typ en kajal. Förstår ni, som bara swoop swoop över hela locket liksom. Vi kör lite brow gel också då. Jag har inte ens öppnat den här, nu ska vi se. Oh! Eller ska jag förvänta mig en vanlig mascara borste. Den här är jätteliten och jättebra. Hoppas att den här är bra, för den här borsten kan jag verkligen get behind. Åh, kammar igenom brynen asfint också. Which I really, really like. So far so good, måste jag verkligen säga. Jag gillar ju också ganska mycket gelé i mina bryn för att jag vill att de ska se håriga ut. I like it a lot. Jag ser fram emot att se hur den där känns när de har torkat. För det är väldigt viktigt att de måste hålla, men jag vill inte att det ska kännas som att jag har lim i brynen, förstår ni? Däremot så ser jag direkt när jag har som sagt borstat ut, här vill jag ha lite till. Duper lite. Så jag återkommer till bryngelén om en liten stund och ser när den har torkat ner helt. För den har inte torkat ner än, så får vi se. Men jag går och tar på mig ett par fransar så länge. Och bara fixar till det absolut sista på ögonskuggan. Och sen går vi vidare. Så nu har jag fått på mig ett par fransar. Det är Nova ifrån The Pen. Precis i vanlig ordning. Alltså brynen känns inte alls crusty eller hårda. Men jag vet inte heller om de känns precis på plats heller. Men det kanske de är. Jag får återkomma om åsikten på browgelen.
Som sagt, förhoppningsvis, eller jag vet inte om jag har sagt det, men förhoppningsvis så tänkte jag göra en liten check-in idag. Jag ska ju till jobbet nu, så om inte annat så kommer ni få en check-in direkt efter jobbet. Det blir kanske inte världens längsta wear-test, men ett wear-test blir det nog i alla fall. Så kan vi återkomma på det, men I like it, I like it a lot. Alltså ögonskuggan är svinfin och brynen ser också asbra ut, så att jag är verkligen taggad. Nu ska vi gå vidare till basen. Jag har ingen foundation på mig, eller nej, det har jag inte heller. Jag har ingen primer på mig och jag skiter i det. Det här är Foundation Perfect Skin ifrån Lindex. Fanns väldigt, väldigt, väldigt få skuggor, tänkte säga, alltså shades, vad heter det? Ja, ni fattar, färger. Och det är ju väldigt pinsamt, men jag har i alla fall 01 Warm Ivory. Oj, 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 nej. Jag tror att den här har varit använd. Åh. Ah, ja. Får jag sjukdomar nu så får jag det. Åh, gud vad mörkt den är. Det här är alltså den ljusaste, hörni. Oh lord. Hata förpackningen, det kommer ut hur mycket som helst. Bara man liksom pluttar lite. Oh lord. Färgen är ju också då, som ni kanske ser, förhoppningsvis väldigt, väldigt mycket för mörk för mig. Men det får gå, jag kommer att applicera den här med min svamp. Det här är en Kix Beauty svamp, jag ska nog stoppa på en skyddsgrej på den här. Tråkigt att den var använd. Det här med att bryta saker, förstår inte, det fanns tydliga testers. Ha, vi testar att applicera den med Kix Beauty svamp i alla fall. De hade sin egen svamp, men jag bestämde mig för att inte köpa några verktyg. För att om jag börjar, du vet, då tänker jag köpa alla. Okej, den verkar inte ha superhög täckning, så att jag tror att jag kommer komma undan med färgen. Det stod ju halvtäckande och det kan jag nog spontant bara. Jag ska se om jag kommer runt näsan. Spontant bara, utan att ha byggt upp den på något sätt eller så, så tycker jag nog att det kan stämma. Jag måste vara noga med vart jag placerar nu, eftersom jag bara gnugga in den här lite här. Eftersom den är för mörk så att det inte blir ränder någonstans. Jag ska till jobbet, men för er som inte vet det, eller det vet ni såklart, men corona är ju fullt igång. Och tveksamt att det kommer vara så mycket folk på mitt jobb. Jag jobbar ju i en sminkbutik. Och ja, vad ska man säga, det är inte direkt hög prio på att köpa smink just nu. Men förhoppningsvis så är det hög prio på att ni vill sitta här och prata med mig, alla som är i karantän och så. Men den ser riktigt fin ut, det måste jag ge den. Den ser inte så mörk ut i där, men i IRL så gör den det. Alltså i min spegel så ser den mörk ut, men inte så att jag kommer behöva skämmas när jag går utöver dun. Nu ska vi se. Ska jag zooma in er lite grann kanske, så att ni ser ordentligt vad jag ser. Nu är vi up close and personal. Den ser fin ut faktiskt. Lägger sig direkt lite i fina linjer och så, men jag tror att det är för att jag är, alltså att den är så återfuktande liksom, då flyttar den sig i regel. Men den ser ändå fin ut, något kakig kanske runt näsan och sånt, och det borde den kanske inte göra för jag exfolierade igår kväll. Men alltså allmänt så ser den väldigt fin ut tycker jag. Det ska bli spännande att se hur den här ser ut efter några timmar då. Och ni får ju ett litet wear-test då, även om det inte blir, oj, även om det inte blir världens längsta wear-test så kommer ni ändå få ett idag. Men jag tycker att den ser fin ut. Vad tycker ni? Alltså den täcker inte riktigt allting. Till exempel här har jag en liten, jag tror att det är som sagt, jag pratade om det i en tidigare video, den kanske kommer efter den här i och för sig. Men jag tror att jag har ett brustet blodkärl här precis som har spräckt på mig. Och den syns lite igenom, gör absolut ingenting. Lite, lite rodnad, men överlag så tycker jag att den har jämnat ut min hud jättefint. So far so good måste jag verkligen säga. Jag zoomar inte ut det riktigt lika långt som jag gjorde i början. Jag tänker att vi kör vidare med concealern på en gång. Och det här är då Lindex, den heter bara concealer. Jag vet ingenting om den, ingenting. Jag tror att färgen kommer vara helt okej. Ja, vi får se. Alltså de här jävla klisterlapparna. Jag får panik. Jag fattar verkligen varför de sätter det. Jag har varit sugen på det på jobbet många gånger också kan jag säga. Men ja. Foundationen luktade förresten ingenting, det gör inte concealern heller. Oj då, den var inte jätteljus, men den kommer räcka för mig gott och väl. Men hade det här är nog mer min hudfärg egentligen. Det kommer typ ingenting på wanden heller.
Det här är nog egentligen mer min hudfärg tror jag. Än... Gud, det kommer inte upp någonting. Alltså den är full med produkt men stoppen är så bra så det kommer inte upp någonting. Jag ska testa på ena ögat först, så ska vi se. Svampen igen. Nej, det här hade nog varit en bättre färgmatch för mig. Nu kommer det ju vara lite ljusare då. Eftersom... Oh wow! Eftersom foundationen är lite mörk. Wow! Ska vi köra så mycket up and personal som vi kan då? Alltså kolla vilken skillnad det är på mina underögon. När jag zoomar in så här så blir ljusinställningarna lite fuckat, men förhoppningsvis så ser ni huden väldigt bra. Den här ser jättefin ut. Jag ser direkt att den kommer att lägga sig i mitt underlock, eller om man säger, men jag ska skugga här också, det spelar inte så stor roll. Superåterfuktad, superfin. I like it. Det är typ ett mediumtäckande också. Jag är övertygad om att det här är en sån här concealer som skulle vara jättefint på sig själv. Alltså om man inte gillar att använda foundation eller så. I really like it. Jag ska köra resten också så får vi se hur det ser ut. Älskar concealern. Fenomenalt fin. Alltså verkligen superfin på alla sätt och vis. Ska bli jättekul att se hur den applicerar under dagen. Kompaktpuder kommer vi använda nu. Och det här är alltså soft touch. Det fanns genomskinligt setting powder typ löst. Men det såg ut som ett sånt puder som jag definitivt inte skulle tycka om. Man har ju sina preferenser och... Jag kan smink ganska bra vid det här laget. Det kändes bara som att det inte var ett puder som jag kommer tycka om. Så jag tror att det är större chans på den här. Jag rörde den i butik men jag minns inte riktigt vad jag tyckte. Det här är i alla fall en ljusa strå som heter Soft Touch 1. Och jag kommer att ta min rena, eller nästan rena, jag hade puder på den igår. Tati Beauty Blenderful. Och använda som en puff. Gud varför kliar det här, nu ska vi se. Och applicera puder under mina ögon så får vi se hur den applicerar. Okej, jag älskade pudret också förutom... Att det luktar som gammal kärring. Alltså verkligen, men färgen är jättefin. Den applicerade jättefint. Allting var jättefint. Så so far så går det här jävligt bra, det här testet. Och jag vet inte varför, men jag förväntade mig verkligen inte det. Men I like it. Jag kommer göra klart ögonen lite supersnabbt. Och jag kommer bara lägga de matta skuggorna under ögat och skugga dit dem lite. Och sedan ska vi fortsätta att contoura my face. Okej, jag ser matt ut som fan och platt ut som fan. Nu ska vi använda Definition Trio. Det här är contour, bronzer och highlight. Och det här var då i färgen Soft Nude. Nu ska jag komma in i den här. Allt detta jävla förbannade tejp på allting. Jag blir vansinnig. Så, den här är jag så jäkla taggad på. Den här påminner mig supermycket både färgmässigt och alltså hur den är upplagd som en från Isadora som jag har älskat i många år. Så det här tror jag är contour, bronzer och highlighter. Så jag kommer börja med att contoura lite och då kommer jag använda den här. Det här är en bronzer brush ifrån Make the Make som jag gillar. Nu ska vi se här. Okej. Okej, inte superpigmenterat, vilket är bra. Man vill inte ha en contour som bara... Ska se här, jag ska bara lägga ut lite färg för jag råkade ta lite... Okej, mycket lovande. Ganska röd för att vara en contour. Jag hade nog trott att jag skulle bara ta bort mitt hår, annars kommer det flyga runt. Jag hade trott att den här kommer nog vara för bronsig för de flesta personer i min färgspektrum. Och ärligt talat, Lindex Beauty har inte speciellt mycket färger etc. för mörkare, alltså djupare hudtoner än högst en medium typ. Så den här borde ju vara, alltså ska man göra någonting så kan man i alla fall göra någonting bra. Och det här är ju inte en contour shade. Däremot så bländar den jättefint. Det var inga konstigheter med den så. Jag tar en annan pensel tror jag bara. Och så ska vi se vad jag ska använda. Jag tar min favorit ifrån Smashbox. Det här är Sheer Powder. Och så tar jag den varmare delen då som är mer gyllene liksom i tonen. Och så ska vi se hur bronsen går till då. Nej men jag tycker bara att om man ändå bara ska vara så jävla cheeky ni vet och... Den här var ju jättefin. Om man ändå ska vara cheeky liksom och inte ha färger till alla, då kan man ju i alla fall göra de färgerna man har bra. Så att förhoppningsvis går linen bra och i framtiden kan man ta fram mer färger. Jag förstår inte tanken med att göra, alltså välja ljusa toner och sen gör man inte ens det så bra. Det här var en väldigt fin ton men den bländar inte jättefint. Alltså den bländar inte nödvändigtvis dålig. Jag har dyrare bronzers än den här kan jag säga. Som inte bländar så fint heller. Men den här... Ja, kanske. Jag tycker mest att det ser smutsigt ut i
viewfindern, eller alltså hos er i kameran. Och sen i mitt höga, alltså jag sitter med så mycket lampor, så mitt höga hårfäste, det gör att jag ser inte det riktigt i det här ljuset, för att det slår, ja men ljuset slår här först, så jag ser inte vart jag har lagt eller inte. Det är ett ständigt problem när jag har uppsatt så här. Ska vi se. Men alltså jo, den här var inte dum måste jag säga. Jag kommer dra ner den här lite här också och värma upp mina kinder, typ som en rougebas. Det är ju inte kontor, utan jag tar den lite längre upp liksom. Om ni förstår, jag tror att ni gör det. Jo men alltså den här är inte så jäkla pjåkig för mig. Den här hade ju inte funkat för någon som är mörkare än mig, ärligt talat. Vi ska testa highlighten också, och jag ska se till att verkligen skjutsa av min highlighterpensel så att vi inte får någon ojämn representation. Nu ska vi se här, den här highlighten har jag inte sett mycket förhoppningar på, men det hade ju inte på ögonskuggorna heller, och det blev ju riktigt jäkla bra. Så vi ska se här, ingenting utav de här grejerna har en spegel i sig, vilket inte nödvändigtvis är en dealbreaker, men jag tror att det är många som okej. Jag förstår. Lindex, you did this. Jättefin. Ganska nedtonad. Och då tänker några av er, men för helvete, hon glowar ju. Men om ni känner mig så vet ni att jag gillar glow, glow. I must say though, I like this. Det här är en typ av highlighter som jag tror att de flesta personerna känner sig ganska bekväm i. Jag har ju ändå byggt upp den mycket nu, det är ändå mycket glow, men det är fortfarande inte, it's not extreme, which I like ändå. Oj, oj, jättefin. Den här får också tummen upp alltså, jag måste säga det. Jag måste testa om jag kan få bronsen och det att blända lite bättre. Men alltså det ser väl ändå bra ut, tror jag, eller? Ska jag bara testa, jag skulle ha en helt ren pensel. Jag tar den här bara puderborsten ifrån Real Technique som är helt ren. Jo men jag tror att det är ganska bra faktiskt, måste jag säga. Jag måste undersöka i dagsljusen, but I think so. Jag tar Make the Make igen, det här är deras sheer blush och vi ska använda just det, en blush. Och det här är Lindex blusher i färgen Peach. Väldigt, väldigt passande. Det är så mycket puder här nu. Så den här kör vi på kinderna lite. Okej, inte superpigmenterat tror jag. Hoppas inte det. Åh, ja. Yes, yes, yes. I like this. Wow. Den här gillade jag mycket. Kolla skillnad på mina sidor nu. Det här var verkligen en rouge färg som passar mig. Älskade applikationen. Ja, den här ni. Här har ni mig. Det här var nog det bästa hittills tror jag. Åh gud, det var svårt att säga. Eller det var elakt att säga kanske, men wow. Älskade, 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 älskade rouget. So, so good. Vad har vi kvar? Är det bara läppen kvar nu då? I think so, och då är det den här plasten igen. Lipgloss cushion. Och det här, den här var i alla fall inte använd, det känns ju bra. Det här är Lindex Nude Blush. Och jag är mycket, mycket taggad. Oj, här kommer den. Alltså jag har ju börjat avguda läppglans, vet ni. Vänta bara till sommar, då kommer jag inte ha någonting annat. Åh, yes, vilken fin färg. Jag kanske borde ta bort foundationen för mina läppar så att vi får en fair färg ändå. Det här blir också perfekt idag för jag är så helvetes torr på mina läppar. Lindex, we have a winner. Det luktar ganska mycket. Ros luktar det. Mm. Känns fantastiskt, ganska tjockt. Men inte kladdigt så att det blir strängar liksom emellan. I like this. I like this a lot.
Och det här var allt hörni. Jag ska köra lite setting spray, jag kör lite Fix Plus bara ifrån MAC. Det är ju en fuktspray. För att jag vill egentligen bara få ihop alla puderprodukter på ansiktet. Och sen är vi egentligen färdiga, alltså jag älskar hur den här looken blev. Om vi börjar från början, ögonskuggspaletten, jättefin. Brynprodukterna också jättefina. Jag ser fram emot att se hur jag tycker att bryngelén håller under dagen. Jag älskade den här lilla applikatorn, mycket bra. Foundationen, ska vi ta en liten look nu när det har liksom... Den ser fin ut, jag har definitivt haft värre. Jag ser fram emot att se hur den applicerar, eller liksom håller under dagen. Den är lite mörkt, tonen är liksom inte perfekt för mig. Men jag gillar den ändå, samma sak med concealern. Jag kan tänka mig att concealern är riktigt nice om man som sagt bara vill typ täcka något litet på ansiktet och inte ha massa smink, för den kändes väldigt lätt och sådär. Så att både concealern och, oj, nu river jag saker. Både concealern och foundation får ett plus nu i början, så får jag se lite hur jag känner sen. Lipglosset, kommer använda definitivt. Kommer använda också. Jag har ett hårstrå här något. Men det är lite oklart, jag måste testa den här med fler saker under fler, eller liksom på fler baser. Men jag gillar den. Rouget var det bästa i hela den här testavideon tror jag. Och kompaktpudret kändes också bra, men jag har inte så mycket åsikter om ett puder så här vid första, utan jag vill testa den med flera grejer. Men överlag, jag är väldigt väldigt tjock. Alltså det måste jag säga att det är, jag trodde faktiskt inte att det skulle vara så här bra. Men, jag ska till jobbet nu bara en halv dag. Så jag tänker att jag kör en liten check-in nu i fönstret som jag brukar göra. Och sedan kör jag en check-in när jag kommer hem, det blir alltså inga långa check-ins. Men jag tänkte att ni i alla fall kunde få se när jag ändå har det på mig på jobbet i några timmar. Så den check-inen blir väl ungefär om 5 någonting timmar. Klockan är 8 nu. Så ni får själv räkna timmarna sen när det beger sig. Men jag ska visa er vid fönstret hur basen ser ut i dagsljus. Så jag hoppas att ni är i fokus nu. Så här ser alltså basen ut när jag står framför mitt fönster. Lite kakigt, bara lite grann. Highlighten är jättefin, ögonskuggan är jättefin. Läppglanset känns fantastiskt. Ja, men jag gillar det, som sagt det täcker inte riktigt allting som det där lilla på min kind, all rodnad och så, men so far so good. Så, vi syns igen då om några timmar. Hej allesammans, nu är klockan typ mer eller mindre 15 och jag har kommit hem från jobbet och som ni ser har jag också varit och klippt mig. Jag var och klippte mig på, precis bredvid mitt jobb så finns det en frisörsalong som heter Salong Vallgatan och där inne var jag klippte mig hos tjejerna efter jobbet idag. De hade lite avbokningar som de flesta butikerna har nu, men sminket. Alltså det sitter jättebra, verkligen. Ni ska få se lite inzoomat, det är ganska ljust här inne nu för att det är sol ute. Men så här ser basen ut nära, nu ska vi se så ni ser ordentligt. Lite kakig. Jag tycker också att det är lite glansigt på näsan och det är väldigt väldigt kort. Tidigare har jag bara haft den här på mig då i 5-6-7 timmar ish. Så den har också börjat separera lite grann. Så att det är inte världens mest lång, vad ska man säga, alltså, den håller inte hur bra som helst, men väldigt fin ändå måste jag säga att den är. Resten sitter jättefint. Jag måste dock säga att jag tycker att skuggan har blivit lite alltså ser ni här? Den har liksom skavts av lite grann och det tror inte jag är ett handhavande fel. Det kan det vara. Jag tycker för övrigt, ja just det, hon har tvättat mitt hår. Här uppe kan vi inte. Jag tänkte vad i helvete hämta i pannan. Men hon har ju tvättat mitt hår på frisörsalongen givetvis. Så det är därför typ bronsen och sånt är borta här. Of course. Jag ska zooma ut igen bara. Men överlag så måste jag säga att det ser riktigt fint ut. Jag gillar det här, kan verkligen rekommendera. Och då är verkligen rouget som sagt i topp. Jag gillar verkligen bryngelén. Mina bryn har hållit väldigt bra. Speciellt eftersom hon har varit och klippt och du vet, flyttat mitt hår och så. Så jag måste säga mycket bra. Alltså jag gillar den då. Jag kan starkt rekommendera sminket ifrån Lindex. Ha en jättebra dag nu, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det och så syns vi igen i min nästa video.